Stockholm börjar ju mer eller mindre svämma över av bra ramenställen. Jag älskar ju en skål med varm, het ramen. Så idag ska jag och Andreas sticka ut. Ska vi testa ett antal ställen. Vi ska försöka hinna med 3-4 ställen. Och är det så att vi blir för mätta, ja, då är det här del 1 och så kommer väl del 2 om ett tag då. Men vi börjar med Totemo Ramen som är väl kanske det mest hypade ramenstället i Stockholm. Så att hoppa in i bilen så ska vi ta och glida iväg. Så vi är där till 11 när de öppnar. Då kör vi! Yes! Välkomna till Totemo Ramen, det som enligt många förstår sig på är, ska vara då Stockholms bästa ramen. Vi inleder alltså med den som har bäst rykte. Jag vill passa på att tacka de som är med i Facebookgruppen Ramen Stockholm för all input var vi ska gå någonstans. Jag lägger en länk dit i beskrivningen här under. Nu går vi in och beställer vår första skål. Det var helt sjukt. Minuten efter att jag hade beställt det bara smack. Ja. Smeta. Det är lite trafik här nu. Ja, det är lite trafik. Det är mycket trafik på bakom så det kommer att störas lite. Tokyo Ramen. Det är chicken and pork broth, seafood dashi, shasu, alltså fläsket då. Skogs wood ear mushrooms, bambuskotten fermenterade förstås och vårlök. Och så har du ett marinerat ägg. Det är fantastiskt smakrik buljong. Den är inte överdriven, den är otroligt vilken smak det var i den. Och nudlarna är ju liksom perfekt studsiga. Kolla hur tjocka och fina de är. Och riktigt fet. Fläsket är också, det är som ört så bara faller sönder. Överlag liksom inte överarbetad. Vad jag ska säga, det är den bästa skålen jag ätit hittills idag. Det här är ju då Niboshi, seafood dashi, chicken and pork broth, marinerat, ja det är shasun, fermenterade bambuskotten, alltså gul lök och så har ett 63 graders ägg, eller 64 grader, kolla. Alltså i buljongen, det slår igenom så himla mycket med den här rökta torkade boniton som ligger till grund för buljongen, men den är otrolig. Wow. Det är så jävla gott. Det var nog helt sjukt. Okej, och nu testar vi Tokyo Spicy då. Som är den med lite mer hetta i. Eller Spicy Ramen. Chicken broth, seafood dashi. Du har shasun, chili, miso. Ja, den här kommer vara het och härlig. Den här är bra umfi. Jag tycker du ställer ner kameran. Vi käkar. Och sen så tar vi ett eftersnack och pratar om hur vi upplevde det. Nu har vi ätit igenom alla tre. Känns inte det bra? Ställ ner kameran och kom ät. Alltså svinbra. Snacka om att leva upp till hypen. Alla tre var jättegoda. Nudlarna liksom var perfekt tjocklek, bra studsighet i. Den med löken i, den var, jag kommer inte ihåg nu exakt vad den heter, men den var helt otrolig. Vilket jäkla djup i den buljongen. Ah. Och riktigt feta, köttet var liksom mört och ändå smakrikt. Ja, jag vet inte, fanns det någonting vi kunde gnälla på? Jag kanske att den där yuzu-läsken var lite liksom, den var lite tunn i smaken. Yuzu gurkläsk. Jag hade högre förväntningar på den. Tyckte den var lite tunn i smaken. Men nudlarna. Ah, fy fara. Jag förstår varför det här är Stockholms mest hypade ställe. Alltså, det var otroligt bra. Prismässigt runt 135 låg de på ett ungefär, va? Det är ju mycket för en lunch. Men det är ju det är inte så mycket för hantverket. Alltså, det är ju en riktigt genomarbetad skål som det förmodligen ligger en hel del tid bakom att få till. Men kom dit tidigt, precis efter att vi hade beställt, då var det ju smetfullt och det är ju fortfarande. Men ja, vi ska se om de andra klarar av att liksom leva upp till det här stället. Vi rör oss vidare. Nu åker vi till söder. Du, här ute ligger lite av en underdog. Izakaya Ninja på Hornsgatan har vi fått tips om. Så ja, det blir stopp nummer 2 helt enkelt. Tänker vi sitter ute, va? Ja, det blir lite mer bakgrundsljud när man var 17. Det är så mycket folk där inne. Vad beställde du för något? Jag beställde spicy ramen,
Shoyu ramen och tempura. Tre så, till alltså? Ja, det är två ramen och en lite friterat. Det är tre rätter. Tre rätter. Ja, det är ju bara att bita ihop. Ta ett glas vatten och vänta in maten. Så, och spicy. Strålande, tack så jättemycket. Du sitter lite långt bort. Då ska vi se, då har vi shoyu här då. Och så har vi spicy. Och så har vi det som jag varit tipsad om. Det här är då tempura, så det här är friterat. Med riktigt feta udon-nudlar här under. Jag måste nästan testa den här först. Okej, nu var det svinvarm. Shoyu. Bra smak. Snyggt lagda nudlar. Du har lite rostad lök här. Du har lite så här, är det skogs... Fan, jag har glömt bort vad den heter. Men det här är en klassisk kinesisk, japansk svamp. Och så har vi lite så här fermenterade bambuskott. Mm. Och så har vi fläsksidan. Den ser ju väldigt fin ut. Mm. Mm. Jättemör och jättegod. Riktigt bra. Det är lite trista, ägget är ju helt liksom sönderkokt. Du ser, det har ju kokat så länge så det blir grått runt gulan. Det är ju lite tråkigt. Men ja, en petitess i sammanhanget kanske. Så ska vi testa nudlarna. De är inte lika tjocka som på Totemo, men de här var tyvärr ganska överkokta. De är alldeles för mjuka. Det finns ingen liksom studsighet kvar i. Men smaken är i övrigt är bra. Och så har vi spicy då. Ja, smakmässigt helt okej, men... Hur är de nudlarna då? Nej, de är också överkokta. Men nu ska vi testa den här. Det är god. Den är inte överfriterad. Räkan är fortfarande väldigt saftig. Men jag saknar lite frasigheten även här i toppen. Det som inte har legat i, liksom, i buljongen. Den är god. Den är inte vrålepetsande, men den är okej. Okay. Och så har vi sen kolla de här udon-nudlarna. Åh, väldigt, väldigt härlig buljong. Mm, de har verkligen sugit åt sig, men de är tyvärr också lite överkokta. Men bortsett från det så är fläsket väldigt bra. Det här är väldigt gott. Den här buljongen var väldigt bra. Shoyu-buljongen var väldigt bra. Du, eftersom att vi ändå är på söder, nu sticker vi till ett av de klassiska ramen-ställena. Ai-ramen som ligger här borta. Men du, ja? Hur var det där då, tyckte du? Ja, men... Eller du sa ganska... Ja, det kunde ha varit bättre. Ja, det kunde ha varit bättre. Överkokta nudlar, det är det som är synd. De kan ha haft en dålig dag. Det är många som tycker att det där är lite av en så här oupptäckt pärla. Men de levererade inte nu på lunchen. Så det, men fläsket var väldigt bra. Möjligen oupptäckt med en pärla. Ja, de kan ha haft en dålig liksom, lunch. Förstår du vad jag menar? Just det. Kan ha varit stressigt och ont på personalen. Vem vet? Men det skulle ha varit lite bättre friterad tempura. Nudlarna var överkokta. Ägget var helt överkokt. Men fläsket var väldigt bra. Och buljongerna i var, det var gott. Mm. Jag vet att jag också förenklade buljongerna. Ofta så pratar man att det är en buljong liksom med smak och sen så har du en fläsk- och kycklingbuljong till. Va? Det är dubbelbuljonger, men vi håller det här så icke-elitistiskt nu och så säger vi buljongerna om det som flyter runt i. Liksom. Okej, nu måste vi vidare. Då ska vi till nästa ställe. Yes! Woo! Woo! Varmt välkomna till Ai-ramen. Det här är ju lite av söderns pärla då. Här har jag varit ett par gånger tidigare, inte blivit superövertygad. Men vi ska göra ett försök till just för att de är kända för att ha väldigt bra ramen. Så att, häng med! Här går det. Ja, tjata! Kliver på det här igen då. Ja. Det här är Stockholm Shoyu. Kycklingbuljong, seafood dashi, fläsksidan, menma, alltså fermenterade bambuskotten. Ägget, kolla vad fint, marinerat, ser klockrent. Och nudlar, och det här som är kul är att de gör sina egna nudlar själva här i källaren. Så de här ser ju exceptionella, ska vara. Och så har vi Red Hot, som är samma kycklingbuljong och i seafood, alltså buljong. Och sen så är det vildsvin, gochujang, bränd lök, fantastiskt gott, chili, ägg och nudlar. Okej, ska vi börja med buljongen. Kommer du ihåg den första gången vi var här och käkade, då tyckte jag att den var lite tam. Nu tycker jag att det här är bättre. Och så kolla fläsksidan. Mm.
Den här är ju otroligt smakrik. Det här är mest smakrik utav dem. Och fantastiskt mör. Kolla så fin. Den här, du kommer dö när du äter den här. Och sen då, de berömda nudlarna. Jättebra tuggmotstånd, men absolut inte hårda. Otroligt smakrika. Och kolla vad fet och fin den här. Ja, fy faro. Jag var lite orolig att de här inte skulle, att de skulle vara lite som tidigare, att de inte har gett riktigt avtryck. Men den här är, nu är den på topp. Jämför med den första vi käkade. Alltså den på sanktioneringsplan. Om man jämför den här och den första så är de ju, håller de samma klass. De är, den Tottemo är kanske lite smakrikare i buljongen. Men det här fläsket var helt outstanding. Jag sparar en bit till det, men jag måste. Det här gillar både du och jag. Chilioljan. Så fantastiskt gott, va? Japanska chilioljan med lite sesam. Den här borde vara lite sjungig då. Lagom hetta. Bra, bra drag in. Oh, nu kommer krypande. Den här brända löken, det tycker jag, det är en sån grej som jag tror att det kommer komma. Jag tror att det kommer bli som en sån här ny grej för oss svenskar att få en hänga på. Jag tycker det är så vansinnigt gott. Åh, hela munnen fylls med smak på ett fantastiskt sätt. Men den här är ju jättemastig och härlig liksom. Det roliga är att en sån här är ju en stadig måltid. Det här är typ den tredje skålen vi trycker nu till lunchen. Så det börjar bli lite, ja, men jag tror inte vi kommer äta upp hela. Nej. Hörru, du måste sätta ner och prova nu. Ja, de här var supergoda. Vi ska till tillställe sen. Då går vi och testar den till då. Nej, det gör vi inte. Alltså, jag hade tänkt att vi skulle åka till ramen av Adam och Albin. Men jag pallar inte med. Alltså, jag är så mätt så det liknar ingenting. Det är inte värdigt att testa den till. Nej, det är inte värdigt att testa den till. Och faktum är att vi har ju det stället kvar. Vi har Stjärnan. Vi skulle kunna åka till Ramen Kimama eftersom att det ändå finns på kartan. Och då tycker jag att det gör vi som en del två. Så vi gör en uppföljning på det här om typ någon vecka. Och så går vi och testa tre ställen till. Vad tror du om det? Det låter bra. Och så kanske det är så att vi får lite tips från er som har kollat på det här också. Hur var det här då? Det här var ju... det är nästan delad första plats med Tottenham. Nästan delad första plats? Ja, nästan delad första plats. Ja. Andra plats alltså? Ja, det är precis skiljer marginellt. Ja, jag tycker den här tar första platsen. Du tycker det? Ja, det skulle jag säga. Fläsket här var helt outstanding. Nudlarna var helt outstanding. Smakerna är bra. Den här Menman tror jag heter, va? De här fermenterade bambuskotten, jättegoda. Ägget var ju perfekt. Ja, jag tror att jag gillade smakerna i buljongerna bättre på Tottenham. Men det är ju, alltså, kom igen, det är som att jämföra... det är som att jämföra två Wimbledon-vinnare. Liksom. Det vore ju unfair att ställa mot varandra egentligen. Så etta Tottenham, två det här, trea, ganska långt ner trea, Ninja stället. Och det var för att det var lite överskott. Prismässigt då, hur skiljer de, vad ligger alla på? Ja, runt 125-135 spänn per skål. För. Ninja också? Ja. Aha, okej. Okay. Så det var ju liksom, här uppe Tottenham tycker jag det är helt rimligt med tanke på hur mycket liksom, jobb det ligger bakom varje skål. Absolut. Men och också väldigt generellt, väldigt trevligt folk som jobbar med det här. Det är inte så att man kommer in och känner sig för att jag inte kan alla uttrycken och grejerna runt och så här, så blir man liksom dumförklarad. Det var väldigt så här, inkluderande och förklarande och just det att de frågade här så här, vill ni att jag berättar lite om vad det är i den och så? Det tycker jag är trevligt. Det gör att man gärna kommer tillbaka, så hurra för det. Och ja, så var ju samma känsla var ju på alla tre ställena. Ja, men det får väl helt enkelt avsluta vårt första ramen-test. To be continued. Vad är målbilden? Att åka till Japan och fortsätta? Eller? Ja, jag antar det. Ja, jag antar det också. Ja. Hörrni, tyckte det här var kul? Vill se mera? Ramen, test, tryck jättegärna på like. Har ni tips på vart vi ska gå i del 2? Förutom de ställen jag räknat upp. Skriv jättegärna en kommentar, en motivering varför. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video.